Nu ska vi göra någonting för att Marcus glömde hela tiden. Som nästa person är Anders Bagge och det blir Marcus riktigt het om honom. Så att därför han glömmer bort en sak. Nu glömmer spela in. Nej. Vi ska reagera för på hans låt som heter Bigger Than Universe. Och det är han som avslutar hela utgivningsval, vilket tror jag är perfekt. Han har en fantastisk röst när han sjunger The Masked Singer. Den här deltävlingen, inte hela... Vad är det här? Ja. Det är ju den fjärde. Är ju jag med slut för den här. Tävling, ja, se det. I alla fall så att låt gå han själv och Peter Boström, Thomas Gesson, Jimmy Jansson, inte han? Jo. Vi kan gå. Om det är han, det finns många Jimmy Jansson. Ja, det där tror jag. Troligtvis ja. Men vi får se här om 1, 2, 3. Varför har du inte sjungit tidigare, Anders Bagge? Jag vet att du var blyg, men du sa ju under mest singel såklart. Ja. Men du var fantastisk sös för att vara en jury. Ja. Och idol alltså. Eller här? Inte fjol, ord fjol. Ja, det är så. Det är fin röst. Hans röst på mig gick om nu Lejonkungens musik. Det gjorde han också egentligen under tiden med Askingen, för jag tycker nästan han hade den rösten. Alltså. No. Han fick Disney-röst och bara... Oops, det är ja. Stryk ut så att... han kan få upp den toningen. Det är bra. Fantastiskt, det ska jag säga direkt. Han är garanterat final för mig och Lisa. Hittills tycker jag. Så att, nej men fantastiskt röst Anders Bagge. Och riktigt bra skrivet. Ja. Så att jag håller på tummarna för det till finalen direkt. För mig i fall så att, tycker jag. Du då? Ja, det var en extremt bra låt och sen den rösten. Det var... Så det var det var väldigt bra LOL. Ja, vill du ha puss från mig? Nej, man brukar säga så. Jag skojar bara. Så vad... Det här var kan... Jag tycker nästan det här var den bästa hittills på den här deltävlingen. Tycker jag i alla fall. Det var... Jo, det var det känns för samma låt också, så att man hör rösten. Så att det var... Ja, väldigt bra i alla fall. Jo, jag håller med dig så. Det där är bästa. Det blev jättebra slut. Ja. Så att, det är ju lite sant varför sen han har. Ja. Om jag ser hans lilla björn från Masked Singer på bakgrunden, då kommer jag skratta på ett sätt. Men så här, kul, men fy fan, jag tror inte. Nej, det tror inte. Så att, det skulle vara kul. Ja. Det var det. Så att, ja, det är vad jag tror, men vad tror Marcus kommer till finalen? Jag tror på... Ska jag kolla vad namnet hette först på dem. Ja, men vet. Vi nyss reagerar på alla. Med namnen. Han var så kär i Anders Bagge som han glömmer bort alla andras artisters namn. Nej, inte svär här. Jag tror på... I finalen tror jag att Anders Bagge och sen här andra... De här tre som... Killen eller? Ja. Som är lite mer poppigt. Ja. Och sen i andra chansen tror jag på den här... Semifinal lite. Va? Semifinal lite. Ja. Nej, du ser inte andra chansen på fotboll så kör inte. Nej, men där hette ju en andra chansen på förra. Så... Ja, men det är inte samma då, om det är förra. Samma? Ja, men jag, nu är det så nu får du acceptera vad det heter sen. Ja, men andra chansen. Ja, och... ja, i... Det är alltså kvar från Lisa Meskovski och hon som från Idol. Ja, tror jag. Lite härligt. Så att, ja. Vi får se då så att vi kommer reagera på dem på live och sen kommer vi gilla det så fort som möjligt. Så att häng med hela vägen så att... Hej då!